tittar nu på klockan och väderleken som brukar finnas på HTC:s telefoner, så kan vi se en liten ny grej här. Så vi klickar på vädret här. Och då kommer den ta upp din aktuella plats och visa vädret här. Och här kan du lägga in olika orter och du får fram allting från luftfuktighet till vindstyrka och högsta beräknade temperatur och så vidare. Vi kan även bläddra här genom lite olika städer och se att det är fantastiskt snyggt och trevligt gränssnitt att jobba med. Och ni ser hur snabbt den jobbar.